träffade en kompis häromdagen. Han sa, jag har inte pratat med min käring på över 10 år. 10 år? Så varför har du gjort det då? Nej, han sa, jag har inte velat avbryta henne. Dags för fredagsfräxel. Men innan det så ska vi hälsa. Thomas Brantryd i Nässjö. Ska vi hälsa till och tacka. Det var en lapp, eller rättare sagt en same, som kom och gick över fjället där. Det hade gått ett par timmar så kom han ner till byn. Gick in på läkarstationen och knackade på. Läkaren han sa, jaha, sa han, vad kan vi hjälpa dig med, sa han. Jo, sa han, jag skulle vilja bli kastrerad. Va, sa läkaren. Kastrerad? Sa han. Har ni tänkt igenom detta ordentligt? Jo, sa han, det har jag gjort. Jaha, ja, nej, det är ett stort ingrepp, menar jag. Så man får tänka igenom det riktigt. Jo då. Nej, varsågod och lägg dig på britsen här, sa han, så ska vi fixa det. Och han fixade till det där och sydde ihop han där och sen släppte han ut han igen. Jo, han gick över fjället där på väg hem. Mötte han ju en annan lapp. Hej du, sa han, hej du. Hur är med dig? Jo, bra, sa han. Vart är du på väg? Till läkstation. Ja, så, sa han. Det har precis varit. Ja. Vad ska du då? Jag ska bli vaccinerad, sa han. Vaccinerad? Visst fan, så hette det.